Det här är någonting som kallas för skägglav som hänger på trädet. Skägglav trivs bäst på grankvistar. En del kallar det faktiskt för älgskägg, men det är det ju inte på riktigt. Även om en del älgar har skägg. Renar tycker de om att äta skägglav och säkert en del andra djur med. Ekorrar lägger skägglav i sina bon så att det ska bli mjukt och fint. Skägglav växer också bara där luften är ren. De trivs inte om det är miljöförstöring eller smutsig luft.